tre av Leif GW Perssons stora intressen i livet är jakt, mat och vin. Kriminologens stora mat- och vinintresse syns både i privat- och yrkesliv. Leif GW Persson har nämligen gett ut egna viner, säljer viltkött och korv och har även gett ut en kokbok. Men vad har den kända kriminologen allra helst i glaset? Och vilken är hans favoritpasta? För nu till 24 avslöjar Leif GW Persson vilka viner som är hans favoriter och vad han stör sig på när han är ute och äter på krogen. Dricker du ditt eget vin? Ja, det gör jag. Och jag har valt det själv. Så att... Jag har valt det själv? Ja, så jag är helt hemma där. Hur delaktig är du liksom i produktionen? Ja, jag är inte i produktionen, men jag är ju delaktig i dels att välja vin. När vi började så var det med det där röda på flaska. Och då satt vi en hel vecka och provsmakade olika viner. Jag tror ja, 200 olika märken som vi provade. Och det var en ganska påtaglig uppgift. Man satt och spottade. Så och så. Men, och sen har det rullat på. Då. Så idag har vi rött på flaska, en annan röd på låda. Sen har vi vitt på låda. Och sen har vi bubbel. Som är en sån där mousserande fransvin. Inte champagne, men lite enklare tillverkning. Och sen har vi rosé. Och tre utav dem, de röda plus den vita, är från Portugal. Och det rosén och bubblet är från Frankrike. Vi ska snacka vin som inte är ditt eget. Har du någon favoritvin? Ja, det är klart jag har, men de kostar på ett annat vis. Va? Ja. Alltså problemet är inte att hitta bra viner, för det finns det mycket som helst. Mm. Utan det är prismässigt. Mm. Och du kan inte sälja något sånt där kändisvin som kostar 1000 av flaskan. Det går inte. Va? Nej. Utan det ska ligga på en hunding högst. Mm. Det är låda exempelvis där omräknat per butelj kostar kanske 60 kronor. Ja. Om du skulle säga dina tre favoritviner. Ja, men det är fransoser, men det är en annan prisklass. Ja, men kör ändå. Ja, det finns. Jag är förtjust i röda bordeauxer och vita bordeauxer. Mm. Och de kostar på ett annat vis. Du får lägga på en nolla ungefär så. Ja. Jämfört med det där som jag då dricker till vardags. Ja. Du springer hela tiden på bra vin. Jag har en hyggligt stor vinkällare nere på gården. Och sen gjorde jag några överslag här för... Det var ett tag sedan, tänkte jag säga, jag kommer ju aldrig att hinna dyka ur det medan jag lever. Om jag inte bara sett mig där på heltid nu ihop med några svårt alkoholiserade kamrater och råsup, då kanske vi hinner med, va? Om vi får leva. Vilket man knappast får om man håller på med sånt. Så, men då tänkte jag sen att jag sluta köpa vin. Ja, ser man ute någonstans och så får du ett jävligt bra vin. Och då säger så här, hallå, och sådär. Och så slutar det med att innan du går därifrån så har du beställt fem lådor eller något sånt där. Så att, men det, jag överlämnar på mina barn. Jag har en massa barn nämligen. Mm. Och alla dricker vin. Och så får de ta det där. När pappa har liksom tagit ner skylten. Fint att lämna vidare ändå. Ja, men du vet det. Vissa viner håller ju nästan en mansålder, va. Speciellt söta viner då. Men okej, okay. Ja. Har du ett matintresse också? Ja, det har jag. Men det behöver man inte vara detektiv för. Nej, man kan ana det. Ja, mer än ana tyvärr. Men just den här kombinationen, att du hittar ett vin som... Det funkar perfekt med en viss mat. Det blir en sån där extra pålagring av positiva intryck. Lagar du själv? Ja, förut gjorde jag det, men nu har jag så knepigt med knäna så jag har svårt att stå. Va? Mm. Och en kock kan inte sitta ner. Va? Han har spisen i höjd med ögonen och så sitter han så här. Det går inte. Va? Så att jag har lagt ner den biten i stort sett. Hustrun däremot, hon är spänstig och yngre så, och bra på att laga mat. Va? Så att den biten har jag då överlämnat till henne. Men det vi äter är väl till 90% sånt som jag har åstadkommit själv. Mm.
och med tanke på mitt andra stora intresse, mat och vin och sen jakt, så blir det väldigt mycket vilt då. Mm. Och även där har jag ju eget varumärke då. Så det blir mycket vilt. Jag skulle fråga, hur mycket pengar lägger du på mat och dryck? Men ja, det kanske inte blir så mycket om det är mycket eget. Nej, kött och sånt där, det har jag ju så att säga naturligt. Mm. Men jag är även svårt förtjust i fisk och det kostar ju. Jag fiskar även. Mm. Men inte så i den omfattningen som jag jagar. Mm. Men ja, det blir en del slantar som går dit. Men inget som gör att jag behöver ligga sömlös. Är du mycket ute och äter eller? Ja, det händer ju. Jag håller koll på marknaden brukar jag säga. Har du någon favoritkrog? Nej, vars jag. Ja, när jag äter lunch så hamnar jag ofta på Operabaren. Och det är ju liksom så här. Det är som att vandra nerför minnets allé då, för att de har samma jävla matsedel. De har inte bytt matsedel sedan jag började gå där för 55 år sedan. Och, ja, det blir lite knepigt till sist. Va? Men det är mest för att kolla då att det smakar som förr, och det gör ju. Men inte, om jag ska äta gott så är det inte dit jag sätter kosan. Men ja, jag går ofta ut och äter. Är det någonting som du stör dig på när du är ute och äter? Ja, det är att man sitter och så tittar man, så beställer man och sen kommer maten in och ju fina istället. Så kommer någon tomte då så börjar tala om vad man ska äta och då tänker jag så, men fan, jag har ju valt själv. Jag kan läsa innantill, jag har valt det själv och så ska den där personen tala om för mig. Och då tänker jag så här, suck. Men det är tydligen sed. Men jag var på en fenomenal restaurang här i våras, var det. Som jag, i Sverige här i Stockholm. Jag var ju på alla de där trestjärniga krogarna i stort sett, överallt. Men då var jag på en i Stockholm som var, den var sanslöst bra. Det var det här Franzéns. Och enda problemet med den, om man ska springa där ofta, det är notan va. Ja, nej, den var mäktig faktiskt. Men som upplevelse, om man nu ska äta gott, så var det sanslöst bra. Och då tänkte jag ska ta alla Stockholms stjärnkrogar i ett svep här för att se. Så sen var jag på de där andra, Aira och vad de heter. Och det var inget fel på dem alltså. Hade de legat i Frankrike hade de haft tre stjärnor allihopa. Nu är det bara Franzén som har det. Men i och med att de ligger utanför Frankrike, de är väldigt generösa mot sig själva, de som sätter de här stjärnorna. Men om jag, typ av mat som jag tycker bäst om, det är italiensk mat faktiskt. För den går till hjärtat, både känslomässigt och rent fysiskt. Och det sista kanske, det skulle man helst undvika då. Pasta, det söker sig inte bara till, du mår gott av att äta. Trivs med dig själv och med livet, men samtidigt så du har ju en enastående förmåga att sätta sig på fel ställen. Vad är din favoritpasta då? Ja, det är sådana där som bolognese, carbonara, alla sådana där enkla pasta. Heter det pasto? Ja, du vet, pasta. Och gärna med skaldjur, alle vongole exempelvis. Min nästa dotter som bor utomlands, hon är fenomenal på att laga mat. Och hennes paradgren är spaghetti alle vongole. Med såna här små, ja det är musslor då. Pasta, har du testat sån kikärtspasta och bönpasta? Ja, det har jag undvikit, ja. Jag är inte särskilt vegetariskt lagd. Jag misstror det. Jag tror människan är köttätare faktiskt. Jag är ganska övertygad om det. Men jag har barn som är väldigt sådär, ja, kostmedvetna och barnbarn som vägrar äta saker som hade ögon medan du levde och sånt där. Och de sitter där med sina grönsaker och när man bjuder dem på krogen är det ett elände va. Det tar en timme att beställa. Och då har de en massa allergier och konstighet. Men det problemet har inte jag, utan jag går på kött och fisk så här. Paff.